Vem av er, okej, okay, har mest hybris? Kolla inte på den andra, kör bara. Okej. Okay. Okej, okay, Sigge. Vad motivera? Jag tror att Alex är mycket mer självkritisk. Ja. Mm. Bra. Vem av er kör bil bäst? Mm, ni är överens. Ni är inte som ett gift par. Nej, men jag har ju kört mycket mer. Men Sigge har ju bara kört till USA. Där kör han på som fan. Men i Sverige har han inte. Jag tror vi båda är ganska lugna och stabila förare. Mm. Inga hetsiga. Vem av er har sämst morgonhumör? hur yttrade jag sig? Nej, det vet inte, Sigge, så farligt är det inte. Jag är mer skakig i humöret överlag. Alltså, det är beroende på saker som händer utifrån. Så Sigge är ju jämn i sitt, liksom, i sitt vansinne på något sätt. Men jag kan ju vara väldigt glad och väldigt deppig och sådär. För att Sigge måste förhålla sig på ett par, alltså han måste läsa av mig mycket mer. Märks det i podden också när ni ska spela in? Alltså, ni kan inte spela in på morgonen. Nej, men Alex är otroligt proffsig. Alltså, när väl mikrofonen slås på sig så är han ju där. Liksom. Men däremot kan det vara läskigt på morgonerna. Jag märker att jag blir lite medberoende, att jag försöker muntra upp. Och så. som en alkoholiserad pappa eller någonting. Så, eller som ett barn försöker liksom muntra upp pappa genom att hälla upp en vodka. Hälla upp kaffe där på fiket. Och så. Vad gör du då då? Du gör inga grimaser i alla fall. Nej, men så här, berätta hur kul det ska bli att stå på scenen på torsdag. Så. Du peppar. Ja. Vem av er har bäst omvärldskoll? Sigge? Mm. Vad populärkultur och sånt? Eller, eller även så här politiskt? Ja, jag är inte så, jag tror Alex är mer intresserad av svensk politik. Ja. Mm. Mm. Men jag är ju ganska intresserad av amerikansk politik på andra sidan. Mm. Men Alex har inte riktigt koll på musik och så. Lite på tv. Vad lyssnar du på? Jag lyssnar inte på musik överhuvudtaget. Jag är helt i en zon som är mig helt ointresserad. Jag är helt ointresserad av den. Men jag tror att Sigge läser mycket mer. Och han, han har ju mycket bredare allmänbildning än vad jag har. Ska jag tro. Mm. Vem av er har mest scenskräck? Ja, svårt. Men Alex har ju fan stått på scen med Älska mig. Mm. Alltså den förra showen. Ja, men jag har enorm scenskräck. Jag tror att, alltså, fortfarande. Det går inte ur direkt. Nej. Jag skulle inte säga att nu när vi står på scen innan så är vi nog båda lika skakade. Mm. Det är inte så att jag, för att jag har gjort det där året, har mindre. Det går ju aldrig ur. Men tycker du att det är skönare nu när vi är två? Ja, det är otroligt. För jag stod ensam på scen. Nu är man ju två. Nu kan man ju bli räddad av en kompis på scen. Mm. Vem av er skulle vara bäst programledare för Mello? Varför? Eller ja, scenvanan då. Nej, men Alex har ju också en persona som är käck och pigg och glad ibland, om han vill. Men du lyssnar inte på musik. Han kan göra grimaser och sånt, det ser man ju här. Ja. Det här är en Melodifestivals programledare som festar till det. Vem av er har mest pengar? Alltså, Alex tjatar om att han är så punk. Nej, men jag bara tänker på... Som man twittrar ut på väg till Dubai. Man får ju... Vad gjorde du det? Jag säger Sigge, för att Sigge, hans bok har gått jävligt bra nu. Och han har sålt in den till 80 länder. Det är otroligt kul för honom. Jag menar, kolla på klockan. Ja, det kan man ju lämna in på pantbanken någon gång. Vem av er är lyckligast? Oj! Du tror att... Ja, men jag tror att Sigge har det jävligt tufft. Det måste vara tufft att vara Sigge Eklund. Alltså. Men det man har fått uppfattningen av att det är du. Alltså i podden. Nej, men alltså, jag är ju djupt olycklig. Mm. Men jag har en bild av att Sigge, det kan inte vara lättare. Alltså. Det är livet. Det är oerhört harmoniskt. Men det är också så jävla trasigt. Bara det. En sån person som är så fylld av ett sånt kompakt mörker ändå säger sig bara... Det är så skönt glad. Att vara Sigge. Vem, okej, okay, det här kan bli bråk, men vem av er älskar den andra mest? Nej! Nej, men det hör ju ihop med allt vi har pratat om. Alltså att vara inne i en bubbla och så att vara liksom, alltså min hemliga dröm är att hamna i fängelse till exempel. Så jag skulle kunna få sitta där själv och läsa mina böcker. Mm. Medan Alex är ju bättre på relationer, tror jag. Okej. Okay. Men du vill inte... Alltså, jag älskar honom, men jag tror att om vi nu ska tävla... Ja, det är svårt att svara på. Ja.
Vart det dålig stämning nu? Nej, men det var intressant. Men det är inte. Nej, nej, jag har varit med om värre. Herregud. Okej, vem av er gillade mig mest? Nu måste ni ta er själva. Åh, vad bra. Annars hade det blivit jobbigt. Nej, men jag tror Sigge har fel. Därför att Sigge är ju inte intresserad av andra mänsklig kontakt. Så, utan här är mest. Vänta, jag har väl lyssnat på hennes podcast massa gånger. Ja, när du är ensam. Ja. Men du vill inte träffas och vara nära någon sådär. Du vill mest vara, alltså, ligga i badet och lyssna på folk. Nej, men nu är vi skyddade av tv-kameran. Då kan vi mötas. Ja. Det är underbart. Då är det intressant. Ja.